Jag heter Anna Nordström. Jag arbetar för Fairtrade City i Skellefteå. Jag har genom en utbildningsresa åkt till Sydafrika för att titta närmare på hur funkar det här med Fairtrade i praktiken. Kommer pengarna till godo till de människorna som lever i länder med utbredd fattigdom? Fairtrade är en oberoende certifiering som skapar förutsättningar för odlare och anställda att förbättra sina arbets- och levnadsvillkor i länder med utbredd fattigdom. You know, people may ask us why we are fair trade, and at the end of the day, it is to empower our farm workers and to give back to the people that actually work the land. It's nothing else than that, really. So you're wanting to be able to say thank you and to make sure that they're getting back all the work that they put in. Under min tid här i Sydafrika har jag träffat människor som har beskrivit och berättat om hur de använder sina fair trade-premier. Exempel på det är att de har byggt skolor och skapat möjlighet för utbildning. De har bemannat skolor med lärare. De har byggt samlingslokaler för människor i allmänhet att kunna ha olika möten och så vidare. Fairtrade-premien har också använts till att skapa olika träningsformer. Karateträning för barnen och för en del lite äldre ungdomar också. Pensionärsföreningar där vi fick träffa pensionärer som satt och pysslade, de sjöng tillsammans, de klippte i plastflaskor och de använde pärlor och umgicks tillsammans helt enkelt. Det är häftiga resor jag har fått ta del av. Människor som är stolta, glada och verkligen alltså, visa på hur Fairtrade gör skillnad för dem. They helped me in two tournaments. They helped me to play my tournament. It was on the 12th and 13th of February. I got gold there. We want our best for our children, and I think with the premium money we can hold our children in school so that they can finish grade 12 and go further to university. To build the skills for better jobs. All the people tell me, you are so little. You do people like this. As you told them, yes, it's not about the weight, the height. It's not about anything. It's about what you learn and what you do and experience. You must do what your sensei told you to do. People are actually the premium is used for the workers on the ground. So most of them actually, they either pay for their kids' school fees, which is amazing because a lot of them, the literacy level on the farms are very low. So a lot of the parents, like in their lifetime, they've never suspected that their kids would even finish primary school, neither high school. So for them to finish their matric and then go to university, that's huge. So premium is used for that. Or it helped me with my studies for a policeman or a teacher. I have not decided what I really want to be, but in my heart, deeply, I want to be a teacher. That's what I want to be. So they can help me with my studies paid off. That's what I want to really want from them. You know, you have to remember that context is king, and if you're going to be making a buying decision, try your best to learn about maybe at least each region, let alone, if you can, each wine farm and what they're doing to better the community. Det politiska beslutet att engagera sig för Fairtrade är ett tydligt ställningstagande. Skellefteå kommun vill delta i arbetet att utrota fattigdom i världen och Fairtrade är en del i det arbetet. Ibland stannar jag upp och tänker vilken tur jag har som så enkelt kan välja Fairtrade-produkter. Valet är ju ganska enkelt när jag har sett hur det fungerar i Sydafrika och den skillnad som Fairtrade gör med sin premie för människorna som lever där. Fantastiskt enkelt, men ändå så viktigt.